Och välkomna till vårt medieklassrum här på Östra Real. Här runt omkring er ser ni några av de projekt vi har jobbat med under 2 års tid. Och nu ska jag ge er en guidad tur för att ni ska få en inblick i vår medieutbildning. Så häng med! Här på inriktningen läser vi 4 olika kurser. Textkommunikation, medieproduktion, medier i samhälle och kommunikation och journalistik, reklam och information. Vi börjar med textkommunikationskursen. Kom! I höstas gjorde vår klass en skoltidning där alla i klassen fick bidra med varsin del. Här sitter jag och läser skoltidningen faktiskt. Får jag låna den? Tack! Det här är då förra årets upplaga och den blev ungefär 80 sidor. Tack! Vi fortsätter! I kursen journalistik, reklam och information pratar vi mycket om hur reklam påverkar människor. Vi pratar mycket om hur medier, budskap och målgrupp hänger ihop, ja, till exempel reklam. Nu ska vi gå ner till biblioteket och plugga lite medier, samhälle och kommunikation. Inom medier är det väldigt viktigt med lagar och vad som får och vad som inte får tryckas och offentlighetsprincipen. Och det här är någonting som vi går igenom väldigt mycket i kursen medier, samhälle och kommunikation. Medieproduktionskursen omfattar bland annat foto, film och design. Där har vi fått göra bland annat en fotobok, dokumentärer och festivalaffischer. Här inne sitter några och jobbar med medieproduktion. Vi kollar lite vad Leo håller på med. Vill du berätta vad det är du gör? Yes, just nu sitter jag och jobbar på en logotyp i Illustrator. På sammedieprogrammet på Östra Real får man även lära sig både InDesign och Photoshop. I februari 2018 åkte vi på en reportageresa till Krakow, vilket är någonting som alla medietvårdare gör. Och det är en resa vi sent kommer att glömma. Under resan till Polen besökte vi historiska platser såsom Auschwitz, Saltgruvan och Schindlers fabrik. Resan bidrog även till en fantastisk sammanhållning i klassen då vi åt middag tillsammans varje kväll. Hoppas att du tyckte att den här filmen var intressant och att ni har fått en idé om vad vi gör här på utbildningen. Och glöm inte bort att gymnasievalet kan kännas stressigt, men det kommer att bli bra i slutändan. Så hoppas vi att vi ser dig här i höst.